Man tittar ner i backen och man känner, jag är så dålig på att be. Mina tankar bara sticker iväg åt olika håll. Jag har inte tålamod, jag vet inte riktigt hur ska jag be och sitta still och man ska knäppa här. Det passar inte mig. Vet du vad, jag känner ju likadant. Jag tror att vi alla skulle kunna kalla oss för de vingliga bedjarnas klubb eller gemenskap. Men det finns så många olika sätt att be. Och Ester gör det som är så svårt att göra. Hon tar råden, hon lyssnar på råden. Hon låter sig ledas och pushas av sin dödsdömde morbror. Och hon försöker inte förklara sig bort, förklara sig, urskulda sig, snacka runt. Hon bara ändrar sig och säger, ja, jag gör det. Men du måste skicka bud till alla judar att tillsammans med mig be och fasta i 3 dagar innan jag kan göra det. Alltså jag är livrädd. Det här är så svårt. Det här kan troligen kosta mig livet. Och för att klara det måste jag känna att jag är buren på förbönens armar. Och sen går jag till kungen, säger Ester, vers 4 och 16. Är jag förlorad så är jag förlorad. Åh, vad jag önskar att det kunde smitta mig. Den djärvheten, den friheten, den ödmjukheten. Be för mig så ska jag göra det här. Och jag vet att böner inte betyder att allt kommer gå min väg. Men jag vet att det är det som kommer göra skillnaden, att jag kommer göra det ändå. Och är jag förlorad, ja då är jag förlorad. Ester kunde valt att lita på sin skönhet. Hon kunde valt att lita på sin position. Hon väljer att bara lita på Gud. Hon väljer att bara lita på bönens makt. Och hon ödmjukar sig så att hon ber alla de här förlorade människorna, alla de där som är längst ner på alla statusskalor, be för mig. Och jag vill skicka med en fråga till dig. Har du lätt att be andra om bön? Har du lätt att säga, inte bara jag tänker på det, utan jag ska ta med det här i mina böner? En del av oss har lätt för att be för andra, men svårt att be om förbön. En del tvärtom, en del tycker alltihopa är svårt. Kunde Ester så kan du. Och där är hon. 3 dagar av bön. Och det utmanar mig också att ge tid i bön. Att inse att stora saker behöver en tid av bön och stilla sig. Och jag tror, jag ser inte det just nu, men jag tror att en del av er, ja men man sjunker ihop. Man tittar ner i backen och man känner, jag är så dålig på att be. Mina tankar bara sticker iväg åt olika håll. Jag har inte tålamod, jag vet inte riktigt. Hur ska jag be och sitta still och man ska knäppa här? Det passar inte mig. Vet du vad, jag känner ju likadant. Jag tror att vi alla skulle kunna kalla oss för de vingliga bedjarnas klubb eller gemenskap. Men det finns så många olika sätt att be. Och mer har jag förstått att efter våra olika personligheter så kan vi be på så olika sätt. Och inget är frommare eller finare eller andligare, utan alla sätt. Att umgås med Gud är sätt som behagar honom. Precis som vi har ju olika slags relationer med olika människor. En del tränar vi ihop med, en del kanske vi mekar ihop med, en del kanske vi brukar sitta och prata med bara. Inget sätt är ju finare eller säger någonting mer än att det här är vårt sätt. Jag har talat med en nunna och man tänker, de är liksom sådana proffsbedjare, de är ju bäst på det. Och hon sa så här, alltså, jag har så svårt att hålla mina tankar i styr när jag ber. De bara fladdrar. Men om jag virkar när jag ber, då är det så mycket lättare för mig att bedja. Jag bara, va? Vad skönt! Vad skönt! En av de mest framgångsrika pastorerna på senare årtionden sa, jag har så svårt att be, det bara flyger. Men jag skriver gärna mina böner. Jag sitter som och brevväxlar med Gud. Och det gör det så mycket lättare för mig. Det är mitt sätt. För min egen del så är det så mycket lättare att springa eller gå och tala med Gud. Det är då som jag liksom kan stänga ute så mycket mer allt annat som pockar och kan vara bara i hans närhet. Och precis som med goda vänner så pratar vi liksom inte hela tiden utan ibland bara är man ju. Och bara tycker det är så gott att gå nära i tysthet, så kan ju också bön vara. Det är inte nödvändigt att hela tiden tala. Vi också behöver ge Gud en chans att få tala till oss. Att få tala in i våra inre. Och vet du inte vad du ska be, så vill jag skicka med det här tipset från en munk
som jag pratade med. Och man tänker ju igen, alltså, de måste ju vara så mycket bättre än jag på det här. Men han sa, vet du vad första timmen när jag ber? Och det här är ju människor som har övat på att be lite längre kanske än många av oss. Första timmen jag ber, då säger jag bara, Jesus, jag älskar dig. Jag älskar dig verkligen. Och sen säger jag igen, Jesus, jag älskar dig. Jag älskar dig verkligen. Och medan jag ber de orden igen och igen, så känner Gud allt. Han vet vad mitt hjärta bär. Och det är mitt sätt att be. Känn inte att du måste be som alla andra. Du måste inte ha deras stil eller manér eller form eller ord. Du är Guds älskade utvalda barn och ni har en alldeles speciell vänskap. Och den ser ut på ert sätt. Tack att du hjälper oss att sprida budskapet om Jesus Kristus som kan förvandla och förändra ut över hela vårt land. För utan dig så kan inte vi göra det här. Så tack och Gud välsigne dig.